Creative Commons-licensierad ljudmaterial hittar vi till exempel på freemusicarchive.org. Här kan du söka efter genre. Och det finns under genre. Och därefter kan du lyssna. Och välja ladda ner. Vill du ha ljudeffekter så rekommenderas freesound.org. För Freesound måste du skapa ett konto och logga in för att kunna ladda ner ljud.